Jag heter Ida Palmqvist och jag kommer ifrån Bonnier News Sales. Det är en säljorganisation inom Bonnier som innehåller varumärkena Expressen, DN och DI. Adopsavdelningen på Bonnier News Sales har en oerhört central roll hos oss. Det finns nog inte en enda fråga som inte landar hos Adopsteamet. Vi är de som har kontakt med alla avdelningarna och samarbetar med utveckling, studio, redaktionen och säljteamen. Hos oss idag pratas det mycket om programmatiska köp och om viewability. Så fokus hos oss och vikten hos oss ligger vid att Adopsteamet ska ha full förståelse kring det. Att de förstår valutan och förstår koncepten. Adops har förmånen att ha den dagliga kontakten med kunden och är Adops framåtlutade och service-minded och problemlösare så kan vi verkligen stötta upp och hjälpa säljarna i deras dagliga verksamhet. Vi valde att hela Adops-teamet på Bonnier News Sales skulle få gå den här IAB-certifieringen därför att det känns som en självklarhet. Vi använder oss av IAB-standard på våra sajter, format och storlekar och vi har gjort en certifiering inom Annonsvänligt Sverige. Så då känns det proffsigt att teamet också har det här stödet i ryggen och kan visa upp att vi har gjort det här och vi kan det här.